allihopa, välkomna tillbaka till mig och min kanal och en ny video. Idag ska vi åka och öppna ett paket ifrån Naked tillsammans, tänkte jag. Men först ska jag iväg på en liten släktgrej, för din mors dag idag. Filmar det på söndagen. Sen tänker jag att jag hämtar paketet på vägen hem. Och gör en liten haul då, eller vad man ska kalla det. Nu ska jag dra iväg på släktgrej och sen så ses vi på vägen hem när jag hämtar paketet. Det här är min outfit nu förresten i alla fall. Men det skiter ni kanske. Oh ja, let's go. Sådär, nu har jag varit med släkten ett tag. Klockan är 16.05 och jag ska in och hämta paketet. Alltså jag är så jävla taggad på det här, jag tror inte ni förstår. Det är liksom skitbra väder ute idag och jag satt och åkte i zon och bara, fan vad mitt liv är härligt. Alltså får man säga så, det låter så töntigt. Men alltså så här, ja, här är det söndag, jag hade askul igår. Haft asbra helg, är jätteglad på livet, lycklig. Och nu ska jag spendera min söndag med att hämta två stycken paket. För jag ska hämta två olika, men ja, och bara öppna paket. Snälla, finns det någonting roligare? Alltså det blir lite mycket bättre än så här. Det andra paketet jag ska hämta kommer ni tyvärr inte få se idag, utan det får ni se i en annan video. Gud, alltså en fågel har bajsat på min bil. Jag måste ta bort det sen. Ja, det var ju inte direkt ett litet paket. Det är fan som en extra passagerare. Så nu ska vi först åka och hämta. Gud, jag pratar inte, jag lovar. Alltså varje gång jag hoppar in i bilen så låter det som att jag sitter och fis, men jag gör inte det, jag lovar. Det är bara mitt säte i bilen. Hon som jobbar där inne är alltid så gullig, så snälla, om jag älskar henne. Alltså, we're like best friends. Lång. Jag ska åka in i centrum nu och hämta ett annat paket som jag inte kommer visa för er nu tyvärr. Sen ska jag hem. Alltså jag håller på att kissa på mig, måste jag bara säga. Alltså, ah, jag blir stressad. Okej, okay, I'm back home med det typ största paketet någonsin. Det här är liksom typ lika stort för mig. Men alltså jag är så taggad, men alltså jag är så taggad. Nu jävlar hörni, en jävla sax, så alltså, nu kör vi bara. Just det, jag kanske ska säga det innan jag börjar här. Om det är någon som inte har fattat det, att den här videon är då i samarbete med Naked. Och jag ska då visa liksom som en haul. Men jag har gjort lite i vloggformat för jag tänkte att det kunde vara kul. Jag kommer typ inte riktigt ihåg vad jag beställde, men jag hoppas att det är mycket sommarkjolar och sånt där. För att jag rensade min garderob lite grann igår och insåg att jag har typ ingenting typ av det. Okej, det första jag får ut är min favoritväska, fast i svart. Jag vet inte om ni hör mig nu, jag kanske ska chilla lite med prasslandet. Okej, men hur nice. Jag har ju den här i beige innan, som ni ser står där, och jag har den hela tiden. För att den är så, alltså, rymlig. Det är perfekt nu när jag inte har någon plånbok, för att den är under jag ätit upp den. Där är mina kort här. Och sen kan man ha något litet här, jag brukar ha mina p-piller i den här. Och sen så har man ett stort fack i mitten. Här ser ni den i beige som jag har sedan innan, den finns fortfarande kvar på hemsidan. Om du skulle föredra att ha den i beige, nu har jag använt den här super mycket så att den är lite sned och jag har gett mig grejer i den. Men så här ser de i alla fall ut. Jag trodde inte jag skulle använda dem så mycket när jag beställde dem först. Men nu har jag alltid den här bilen med så sovgrejer. Gud, det kanske är jätteirriterande att man inte ser mitt ansikte. Jag har alltid den här med mig i bilen. Så jag har typ sovgrejer, smink, alltså så här. Den här väskan har jag hur mycket skit som helst. För att jag får liksom plats allt möjligt. Alltså om vi bara ska kolla så här en liten what's in my bag. Så har jag typ 3 deos. 4 par solglasögon. Lite trosor. Ett par festglajer. Vem vill inte ha väska av de här i, snälla? Okej, jag ska försöka hålla lite tempo i den här videon så att jag inte babblar för mycket om alla grejer. Oj, oj, oj. Nej men snälla. Nej men jag, alltså, ni fattar inte hur glad det här gör mig. Kläder är ju fan det bästa i det. Jag låter som värsta blondin, så ser jag inte min moppobil också, men ni fattar ju grejen. Om vi ska fortsätta på väskspåret så beställer jag även hem den här. Lite större väskan ifrån Calvin Klein. På senare tiden har jag typ känt att jag behöver större väska mer. För jag har typ aldrig känt ett behov av det riktigt innan. Men så här ser den ut i alla fall. Fett stor, fett nice. Den här kan man ju ha typ vad som helst i. Men det som jag tyckte var nice är att den är ett sånt här material. Så du kan ju liksom typ spola av den. Nej men ni fattar vad jag menar. Det gör inget om den blir sandig om man är på strandet. Eller skitig om man är i stallet. För alltid när jag ska så här ha med mig mycket grejer så blir det liksom någon skitful påse. Bara för att den så tål lite skit liksom. Men nu har jag en som är snygg. Så nice. Okej hörni, nästa sak har jag sett fram emot så länge. Och ni bara, what the fuck, det är ett par svarta jeans. Och ja hörni, det här är nämligen de bästa svarta jeansen någonsin. Det är de jag har på mig, exakt likadana. För att jag tänker klippa hål i de här på knäna. Jag tror inte jag gör det idag, men jag ska i alla fall göra det i framtiden. Och jag tror att det kommer bli så jävla snyggt. Jag tänker klippa en slit nere vid foten och sen typ hål på knäna. Jag kan inte bestämma om jag ska köpa ett eller två, men jag tänker lite på det där. Men jag tror att det kan bli asnice. Jag kan visa dem jag har på mig hur de sitter på, för att det är exakt samma byxor. De här hörni, de frågar ni alltid om. Alltså alltid, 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 alltid. Varenda bild jag har på mig de här
fråga mig om dem. Alltså det är verkligen så. Jag kan tycka att alla behöver ett par sådana här i sin garderob. Det är liksom mina go-to-byxor, alltid de här. Nu brukar jag fråga extra mycket på den bilden när jag precis har köpt min bil. Så står jag typ med nyckeln så här. Det är de här jeansen jag har på mig där. Nu frågar jag alltid på den bilden. Jag står i 36 i de här förresten. De är as-tajta i början. Men nu när jag har haft dem i typ 2 månader och gått i dem typ... Ja, men i alla fall 4 gånger i veckan så har de tytt ut. Jag tror att 38 hade suttit ganska dåligt på mig efter ett tag. Men 36 är fan kämpigt i början. Men det är värt det kan jag säga. Det är värt det i slutet. Så här ser de i alla fall ut på. Ni ser ju, de är väldigt höga i midjan och sen är de långa. Jag är ju typ 1,70. Och de går precis ner till mina fötter. Vilket är perfekt jävla längd. Alltså så jävla nice. När man har skor så går de liksom precis över. De här är perfekta, perfekta, perfekta längden. Och här har vi det bästa. Att de sitter så jäkla bra i midjan. Alltså de sitter liksom som att jag har... sytt de här byxorna för mig. Alltså det är helt sjukt. De är helt tajta här bak och det brukar aldrig ändå med byxor för mig. De brukar alltid vara för små i rumpan och för stora här uppe. De är som sagt lite tajta precis här fortfarande. Men det tyder ju sig med tiden. Okej, men nu gör vi så här. Vi kör lite tempo så att jag byter om till en annan outfit nu. Fan, jag kom på att jag kan inte göra såna här grejer, men har jag. Okej, så första outfiten jag satt ihop är detta linnet som ser ut så här. Det har en liten slöst här fram och sen så har det smala axelband. Och en liten volang. Som går så här. Så jäkla fint. Alltså jag måste bara säga det. Såna här toppar är verkligen underskattade. Jag är ju ofta inte bekväm i sommarkläder. Men jag tyckte att den här var så fin. Och så ser det bara ut så här där bak i ryggen. Jag vet inte om det här fanns i flera färger. Men jag tror att det fanns i svart och sen typ samma som vitt. Men ja, det här kan man göra utan bio också. Asnice. Till det så har jag i alla fall den här vita kjolen som jag tyckte var så himla fin. Den här var verkligen assomrig. Och den var inte så genomskinlig, vilket är asnice. Jag har haft en vit kjol sen innan. Och den är lite genomskinlig bak. Men den här var inte det. Nu har jag liksom svarta trosor och det syns inte så mycket. Jag har 36 i toppen och 34 i kjolen. Okej, outfit nummer 2 ser ut så här. Först ut har vi detta vita linnet som har ganska tjocka axelband. Vilket jag tycker är nice för då kan man ha vanlig BH. Nu har jag dock en sån BH som går ihop bak sådär. Men i så fall får man bara en vanlig som går rakt så. Men jag tyckte det var fint när det var lite tjockare i alla fall. Vet inte om det här finns i flera färger. Men superfint var det i alla fall. Det är lite längre men nu stoppade jag in det. För att jag har en väldigt högmidjad och lång kjol till. Det är verkligen en sak jag diggar med sommaren. Om jag ska säga någonting positivt med sommarkläder. Så är det högmidjade kjolar. För att då får man verkligen liksom så här upp. Alltså man kan ha väldigt korta små toppar. Vilket jag annars inte har till jeans. För jag tycker typ inte riktigt att det är så snyggt att visa min mage längre. Så förut kunde jag tycka det var snyggt. Men nu är jag liksom inte en så här crop top magtjej. Om man ska säga så. Det är inte så ofta det händer. Men kjolen ser i alla fall ut så här. Den var lite tajtare än jag trodde att den skulle vara. Alltså så här när jag ser den på bild. Men inte på något jobbigt sätt. Utan jag blev bara så här lite chockad över att den satt vid kroppen typ. För att den ser så flowig ut. Men det är en underkjol. Som liksom, ja, ni fattar nog vad jag menar. Jag tycker i alla fall att den var väldigt fin. Jag tror att det här kan bli asnice när man har lite brunare ben. För att nu är mina ben fan bleka och äckliga. Så är det verkligen med alla kläder. Man blir mycket snyggare när man är brun. Jag vet inte riktigt om jag skulle matcha just det här tillsammans utan att ha en jacka till. För då skulle jag nog känna mig lite... obekvämt tantig typ, om man kan säga så. Till det här så har jag i alla fall en liten väska som ser ut så här. Den är typ i sammets satin eller om man ska säga. Jag vet inte om ni ser. Och så står det bara Naked med guldbokstäver. Den här finns också i beige. Jag har en kompis som har den här i beige och den är as nice. Men jag tänkte att jag skulle beställa svart då. Den har väldigt kort band så den hamnar liksom verkligen i armhålan. Om ni fattar vad jag menar. Så om jag har fett mycket armhål och svett rekommenderar jag inte den här. Jag reagerar på att den var ganska rymlig inuti. Alltså man får ändå plats med liksom några shorts och nya trosor om ni förstår vad jag menar. Men skitsnygg, finns som sagt i beige också. Okej, här har vi en riktig jävla Ida-outfit. Det här känner jag mig faktiskt fett bekväm i. Toppen är lite streetigare skulle jag ändå säga. Och med ett par jeans skulle jag nog inte känna mig bekväm med den här. Men med den här kjolen blir det liksom perfect match. För att toppen är lite streetig och kjolen är väldigt, väldigt gullig. Så att det blir liksom fina kontraster om man säger så. Så här ser kjolen ut, jag ska visa upp den här i en annan färg snart. Den ser lite bättre men den är i alla fall en volang här. Och sen knyter man den i midjan. Vilket var så nice för att nu sitter den perfekt hela vägen runt som ni ser. Alltså jag blir så glad för att allt passar. Alltså allt hittills har passat. Det brukar alltid vara några grejer som inte passar storleksmässigt. Men alltså allt passar så bra. Jag blir så glad. Alltså kolla på mig liksom. Tjena snygging. Hur fan pinsamt. Nej men alltså ärligt. Hur nice. Till det här då. För att sätta pricken över i-et. Så vet ni ju vad jag alltid tar till. Gissa 3 gånger. Kavaj, snälla. Alltså kavaj är min grej. Alltså om ni ser mig på fester utan kavaj så är det inte jag. Jag har ju redan ett x antal kavajer. Men det jag föll för med den här är att den har slitt. Jag skulle också säga att den ändå är så här lite oversized typ om ni ser.
Men slitten är i alla fall här på sidan. Fan vad bra att du visar min svart kjol, jävla idiot. Nej men jag skojar. Men vänta, vi gör så här. Jag byter om till kjolen i en annan färg så får ni se bättre. Så där, här har vi kjolen i en annan färg. Nu blir det lite missmatchning här med toppen. Men bara för att ni ska se kavajen tydligare, att den har slitt här. Den här kavajen fanns även i beige, men den tog slut i min storlek precis när jag skulle beställa. Men alltså, snälla vad snyggt. Det här är asnice att ha med kostymbyxor som har slitt också, så det blir liksom ett litet genomgående tema, men ändå lowkey inte jätte tydligt. Ja, det kan bli jävligt snyggt. Jag älskar ju verkligen, alltså jag kan inte säga det nog, jag älskar att blanda gulligt med streetigt, för att det blir så jävla nice. Alltså helt streetstilen, där är inte jag riktigt än, för att jag vill ändå vara tjejig och väldigt såhär feminin och kvinnlig i min klädstil. En volangkjol med volangtopp utan någonting lite kaxigare på, då känner jag mig bara som en flicka liksom. Här ser ni också vad jag menar med kjolen, att man kan knyta in den i midjan. Här har vi nästa outfit och jag ser nu att tjena, den här kjolen är lite genomskinlig. Jag har svarta trosor på mig idag. Inte så smart val kanske, men har jag. Fan, nu blev jag ju typ obekväm. Ja, det jag skulle säga om kjolen också. Nej men vänta, jag backar lite. Absolut inte närmare. Den är lite stor för mig, så att ni ser att den sitter liksom inte åt i midjan, utan den trillar liksom ner och hänger på mina höfter bara. Som ser, så jag skulle ha haft den här XS, för jag tog den i en small. Men den är ju superfin i alla fall, förutom att den var lite genomskinlig då. Men linnet däremot, succé. Skitsnyggt. Det här är också så här satinlinne med lite spets här framme. Nu har jag den här jävla bion på mig igen, förlåt. Jag skulle ha lagt alla tröjor så här och tagit dem i slutet utan bion, men ja. Sen är det lite lägre i ryggen och så har den rosett här. Jag fick knyta den själv så den var kanske inte så igenkännlig som rosett. Men det ska vara en rosett. Så här är det i alla fall där bak så man kan knyta den. Nu tycker jag att vi byter lite tema från det finklädda till myskläder. Och sen avrundar vi igen med lite fina kläder. För jag ska nämligen på middag efter det här med Agnes. Så då tänker jag att jag kan ta den sista outfiten och ha på mig. Ah, ja. Jag tänker nämligen tvinga henne att fota mig i min outfit. Säger man inte innan. Utan det säger man när man träffas. Ah, ja. Först har vi den här tröjan som var svinsnygg. Kanske behöver en liten steamning på den. För att den är lite skrynklig. Men jag diggade verkligen modellen att den här var lite tjockare mudd liksom. Asnice. Nej men alltså ärligt. Hur fin var inte den här? Jag har en grå champion sweatersen innan och den här var lika nice. Perfekt. Över till ett litet misslyckande. Eller ja, en mindre succé på mig i den här storleken. Alltså jag vet inte om jag vill visa det här för att det ser för jävligt ut. Det här är liksom ingenting man är stolt över. Alltså ser ni liksom, alltså nej jag skäms. Hon bara, ah hej du kan lika gärna gå naken. Jag hade verkligen behövt de här i lite storlek. Jag tog med en stor S nu, jag tror jag hade kunnat ha en large till och med. För att de här var verkligen inte snygga på mig. Planen var ju att se lite så här mysig, Agnes sågströmmig ut. Men jag ser ju bara liksom, hej kom och hjälp mig. Ut. Jag känner mig naken, alltså jag orkar inte. Jag får helt enkelt beställa de här byxorna i en större storlek en annan gång. Så var det här paret hamnat på min sida på J-Trade. Jag har ju bara provat dem. Men alltså, oh, jag skäms. Behöver vi ens säga någonting när det kommer till Calvin Klein? Alltså snälla. Vi alla vet att det här är typ världens skönaste plagg. Allt de släpper är så jävla skönt och mjukt och bara gosigt att ha på sig. Här är i alla fall en grå hoodie med luva. Jag är egentligen inte en sån som bryr mig om märken så mycket. Eller sådär, jag har ju det som jag tycker är snyggt och inte det som är dyrt eller liksom så. Men jag ska inte ljuga, alltså om man har en grå hoodie med text på så här, det ser ju jävligt clean och nice ut liksom med halsband och sådär, smycken. Än om man har en som bara är helt clean. Sen har jag också exakt samma tröja fast utan luva. Den här tog jag också en lite större storlek så att den blir lite mer baggy fit. För att den här sitter ju ganska liksom tight. Men den här har jag vitsen innan och den är as nice. Samma grej där och bara så här matcha med clean färger och sen har någon liten färdig tall typ på skorna eller väskan eller sådär. Det är ju också väldigt inne nu att ha så här större sweaters som tjej. Alltså bara ha dem hängande typ som man ska se som en påse. Jag har inte gillat det så mycket innan för att jag lätt tycker att jag ser som en kille lite grann. Jag har typ haft lite svårt för det innan för jag är ju ganska bred här och här. Och då om jag sätter liksom någonting som inte liksom går in så kan jag känna mig som en påse och ett tält. Men på senare så har jag faktiskt börjat gilla det. Men det är ju lite tricky att styla det. Men när man får till det så är det jävligt snyggt. Sen hörni, på tal om att gosa. Dock så ser den här jävligt liten ut. Alltså jag ska inte ljuga. Det är en S och jag vet inte riktigt. Jag tycker nog att den ser ut som en XS. Men snygg är den i alla fall. Jag får väl prova. Så här ser den i alla fall ut. Ja, alltså om ni ska ha letat efter en bra spetsbå. Gå in på Nike. De är verkligen bra på underkläder. Jag har inte provat så mycket trosor därifrån. Men bh-arna och bralletterna. Recommend, recommend. Okej hörni. Över till de två sista finare plaggen. Eller ja, tre. Jag vet inte hur många det är. Men skitsamma. Först har vi den här tröjan som finns i flera färger. Jag har funderat på att beställa den här flera gånger ifrån Naked. Men den har inte varit slut. Så nu får jag egentligen ta på en blå. Ska säga det igen. Det här är, alltså, jag har verkligen fem lines som jag drar i varje hal eller när jag snackar om kläder. Och en av dem är, jag tycker det är så snyggt med blått till blont hår. Men jag tycker verkligen det, så jag kan inte hjälpa det. Och med de här smyckorna. Nej men alltså snälla vad fint. Kolla liksom. Så fint.
Dock är den lite kort, jag ska inte ljuga, alltså. Hade kanske varit bekväm med en kjol till. Men nu har jag världens snyggaste byxor. De här, hörni. Drömbyxor. Höger midjan, vilket för mig är ett måste, för annars ser man fan i skärp när jag sätter mig ner. Nej men usch. Förlåt för bilder i ett huvud, alltså. Sen är de i alla fall raka i modellen. Och sen kommer vi till det bästa. De har en slit här nere i foten. Jag tänkte om ni ser. Så nice. Det här är skitsnyggt när man har skor på sig. Så. 10 av 10. Och sen ser de bara ut så här där bak. Helt vanliga. De är ifrån en influencer-kollektion. Jag tänkte om ni kan läsa. Jag tror att jag ska ha dem här nu när jag önskar till middag. Alltså så fina dem, alltså, jag blir så glad. Alltså jag tror inte ni fattar hur glad det gör mig när, alltså, byxor sitter bra här bak i midjan. Det är liksom... Okej, vi ska kunna köra två stycken smycken nu. Innan jag visar den sista toppen. Jag sparar den snyggaste toppen till sist förresten. Här har vi ett par öringar som jag beställt. Svinsnygga. Ser ni verkligen utan fokus? Så här ser de i alla fall ut. Ringar med stjärnor. Jag har ju två hål. Dock är mina hål så himla långt ifrån varandra. För att jag har tagit dem för att kunna ha så här bollerhängen. Och jag har så stora bollar när jag bollar. Så jag önskar att de satt lite tajtare. Men jag tänker fan inte ta om dem, för det orkar jag inte. Och jag kan inte ha läkarringen i typ 100 år. Avsnygga de här i alla fall. Smilla beställde ett par liknande förut. Så då blir jag inspirerad här med henne. Sen hörni. Har vi en jävligt speciell men snygg grej. Det är sånt här som gör att du inte ser ut som alla andra. Och som gör att du får en egen stil. Jag säger bara det. Nu skulle jag absolut inte styla det så här. Alltså jag måste sluta göra så här. Visa saker som jag inte skulle styla. Man bara, åh vad inspirerad jag blir. Lol. Jag tror i alla fall ni förstår idén. Nu har jag liksom inte stoppat in här. Men alltså. Oj. Det här finns i guld också. Det här kan verkligen göra en outfit så nice. Det här är ju lite så här festival. Fest vibe tycker jag. Så vi är nice nu på sommaren. När allt är inställt. Lol. Jag måste sluta säga lol. Alltså man bara 2016 ringde. Men ja, absolut. Det är också nice när man kan sätta i hål liksom hela skärpet som man verkligen kan vara hur smal eller bred som helst. Okej, så det absolut sista men också finaste jag har att visa upp i den här hålen är den här blusen. Hur fin var inte den här? Den är lite tight för mig. Jag har den i storlek 34 så jag hade kunnat gå upp på en 36. Men alltså, hur fin var inte den här? Tänk dig det här med en kjol eller ett par svarta jeans. Oj, midsommartjejen. Jag har inga ord. Så fin. Men nu ska jag byta om, slänga på mig någonting annat och åka iväg och äta middag med Agnes. Och under tiden jag gör det, då ska ni in och shoppa. Nej men om ni känner att ni vill ha några plagg idag så kan ni som sagt använda koden Karlsson30 fram till och med den 12 eller vad det var nu jag sa. All info finns i beskrivningen, alla länkar finns i beskrivningen. Jag hoppas att ni får en superbra dag och tack för att ni följer mig och för att ni gör det möjligt för mig att göra allt roliga som jag får göra. Det betyder supermycket och jag hoppas att ni vet det. Jag är fan svintacksam över det här för att det är inte alla som får det. Och jag tycker att det är så jäkla kul och det är så häftigt att jag faktiskt kan jobba med det jag tycker är roligast i världen. Ja. Tack för mig. Glöm inte prenumerera. Glöm inte följa mig på Instagram. Så hörs i nästa video. Ta hand om varandra. Puss. Hejdå.